God morgon från Göteborgs centralstation här. Idag i denna video så ska jag testa på och åka Sveriges kanske billigaste tåg, Flextrain, till ni vet vart. Ni vet vart, va? Skövde! Så häng med så får vi se hur vi upplever Flextrain. Så är det här ett grönt fint tåg. Så häng med här nu. Så då, då är vi inne på tåget. Ska hitta min plats. Ursäkta. Då ska se om det finns en toalett här och så man kan se hur den ser ut. Den var ur funktion, toaletten. Så vi se om vi kan hitta på andra sidan. Så då går vi till andra sidan. Här var den inte ur funktion. Ska vi se hur den ser ut här. Ja. Helt godkänt tycker jag. Helt godkänt. Så, ja. Ja, vad ska man säga? Ja. Hoppdö. Så ja, vad ska vi göra här då? Få se, kanske käka en pizza. Ficka lite. Ja, who knows vad man kan göra i Hoppdö. Vi kommer att få se den bästa staden i hela Sverige. Så ja. Men tågresan Flextrain. Ja. Den är väl helt okej. Kostar från Skövde, eller från Göteborg till Skövde kostar det 78 kronor. MTR skulle kosta 129. Så det är, jag tar 50 spänn där ute. Så ja. Det sparar pengar, vet du. Men nu ska ni få se Skövde. Där har vi husaren. Husaren, här har man spenderat många pengar på att dricka öl och umgås åt. Men ja, inte helt för. Jag tror de har gjort om konceptet så det ska bli som den gamla goda tiden innan min tid. Jag upplevde mer när det var lite hippt. Så, men här har vi också mummel. Också en väldigt Skövde restaurang med mat och allt. Så ja, och där uppe har det brunnit.
för länge, länge, länge sedan. Så ja, det här är... Ja, det är väl... Ja, och sen har vi ju... Vad har vi här? Just det. Det får man inte missa när man är i Skövde. När man är i Skövde får man inte missa det här. Om ni någon gång skulle gå ut i Skövde så måste ni gå hit. Ska visa er vart det är. Vad det här är nu. Om de var kvar där. Jo då, den är kvar. Ska vi få se vad det viktigaste stället i hela Skövde. I hela Skövde. Så snart så. Vi har faktiskt Pinchos i Skövde. Men nu så. Kolla, kolla. Pinchos. Men nu kommer det. Nu kommer det. Bogrens. Mm. Där får ni om ni ska ut och partaja i Skövde en fredag eller lördag. Eller om ni är militärer så är det väl onsdag eller torsdag. Så, Skövdes nattliv om man säger så. Och här har vi Hertig Johans torg och rådhuset. Så ja, här sitter man en sommarkväll och tar en bärs. Och här borta har vi det bästa shoppingcentret i hela Sverige. Kommers. Kommers. Ja, det är jag. Så var det vi sa. När man är här, hoppa lite i stan. Så. Ja, det är nästan som köpcentrumet i Medellin, Colombia, eller? Ni har sett den videon som finns i länken nedanför. Nästan lika stort och maffigt, va? Sandtorget. Här, ja, här om man gillar att åka raggarbil på lördagar, fredag och lördag, så åker man bara runt här och spelar musik man tycker om. Det är väldigt vanligt. Sandtorget, glöm aldrig bort det. Torget. Så, ja. Sen har vi SLA-huset. Där de skriver den bästa tidningen i hela Skaraborg. Så ja. Det var väl Skövde. Det var nog Skövde. Det är Skövdes hetaste platser i city då. Så ja. Vi får se vad man gör härnäst i Skövde. Vi har fått en liten inblick eller vad. Men så där då har man varit i Skövde ett tag och gjort lite saker. Så nu kanske det är dags för lite lunch då. Sen är jag på att gå till en pizzeria Deluxe. Där var jag mycket när jag bodde här. Jag var inte mycket, jag köpte mycket pizza och köpte med mig hem. Så kanske köra en Deluxe pizza. Ja, vi köper det här tror jag. Så, då har man kört en pizza. Så har man gått runt lite, gått av sig pizzan, en liten promenad. Så
Så nu är jag faktiskt i Vasastan i Skövde. Fint ska det vara. Och sen så är det bortanför de här husen så har vi ju P4. Om man har gjort lumpen eller så eller jobbar inom militären så är man där borta. Så är man över häcken här och lite längre bort och leker krig om man säger så. Men ja, så men här har man gått några gånger i sitt liv också. Så ja, vi får se vad jag ska göra härnäst. Tåget går ju snart tillbaka till kära Göteborg. Så får se vad jag hinner med. Men ja, det är bara att hänga med. Som man brukar säga. Även i Sverige är bara att hänga med. Se vart dagen leder. Yes. Så då var man tillbaka på Hertig Johans torg igen då. Så ja. Vad ska man göra nu? Kanske ska gå till rådhuset och ta sig något och förtära. Så ja, det får nog bli så. Det är väl det med det man ska göra i Skövde. Det fanns ju IH också, men det har vi ju i Göteborg, men vi har ju inte rådhuset i Göteborg. Så ja, får bli rådhuset. Inte en själ här, men ja, det är så det ska vara. Men så där då har jag gjort hela Skövde på denna lilla dagen. Så ja, det var väldigt härligt. Så ja, vad ska jag säga? Nu ska jag ta tåget hem till Göteborg. Så jag tänkte avsluta här, så får vi se vart jag är i nästa vlogg. Så kommentera vad ni tycker om Skövde. Likea, kanske dela med en vän. Ja, så ses vi på någon annan destination, en annan stad här i världen. Man vet aldrig vad som händer i livet. Så ha det bra.